Hej, då tänkte jag ta och publicera min redovisarkatalog till studentservern. Så kan vi bara se hur det funkar. Vi kör på va? Jag ska publicera den som vanligt med publish eller publish pure. Så jag tar jag gör en enkel publish me här till att börja med. Så får den hålla på så. Oj, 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 oj. Den raderar en massa andra saker jag haft där uppe. Men det blir bra, den får leka runt lite medan vi kikar. Det är nämligen en sak som är viktig, vi ska se det. Där, HT-access, du vet ju ungefär hur det funkar, men skulle vi ändå se här så har vi ju vi påminner oss om vad det är som sker. I HT-docs-katalogen så ligger en fil som heter HT-access. Den jobbar med, vad ska vi kalla det? Länkar och redirects på webbservern, så den är kopplad till Apache-webbservern. Och det som är viktigt här är de här snygga länkarna och bildlänkarna som funkar. Ska vi se, ja, den håller på att kämpa där. Så vi märker. Ofta märker vi när det blir fel så ser vi att bildlänken funkar inte. Eller så funkar första sidan, men när vi klickar i menyn där uppe så funkar inte länkarna till undersidorna. Och i båda de två fallen så är det regler som ligger här. Det ligger regler, ska vi se. Vi har bland annat Nu ska vi se. Den är gjord på. Den här rewrite-filen är egentligen. Den är gjord för att funka både på din lokala maskin och på studentservern. Så därför är den lite mer komplex än vad den brukar vara då. Men vi ska se. Vi har. Den här är den delen som är den vanliga delen i en HTTP-access-fil. Den fixar bildlänkarna så att alla bildlänkar som vi döper till image så hamnar de i C-image hantering. Och den skickar allting som kommer till webbplatsen som inte mappar en riktig fil som ligger under HTTP-katalogen. Så alla de requesterna skickar den till index.php som då är frontkontrollen för vårt ramverk. Så ser det normalt ut och det är den delen som används på din lokala server. Men på studentservern så är det de här två som används. Och då måste du gå in och ändra. Det står här. Glöm inte att ändra mostud till din egen. Så du får ändra mostud där. Det är två ställen. Ändra den till din egen akronym och sen ska de här delarna fungera. Så då. Nu ska vi se om den där är färdig. Den var färdig. Där är min mejlsida. Så jag skulle kunna klicka på den, men då vet jag inte riktigt var jag öppnar en webbläsare här. Så jag tar och öppnar upp den där. Går till min redovisarmapp, jag går till HTDocs. Om bilderna inte visas första gången jag gjorde de det så hade jag kunnat klicka en Ctrl-R. Ja, tack. Ctrl-R. Så, nu. Så nu finns alla bilderna visade. Det finns heller, om jag är osäker om allting funkar så kan jag ju alltid göra en inspect element och en network, jag kan göra en Ctrl-R, allting laddas ner, jag ser att de inte uppdaterar, de 304 så de cachas i webbläsaren. Så gör jag en Shift-Ctrl-R för att vara dubbel, trippelsäker på att sakerna laddas ner. Och så ser jag att jag får 200 och allting laddas ner och ingenting är cachat i webbläsaren. Shift-Ctrl-R eller Shift-Command-R på Mac. Sådär, då har vi väl den där. Vi skulle egentligen bara göra det där och när vi gör det här publish pure sen. Och så kan vi bara köra redovisa. Så om du gör snabba uppdateringar och bara vill att små saker ska hända, du vill dubbelkolla att det fungerar på studentservern, så kan du köra en publish pure istället. Så hoppar du över valideringen och minifieringen så går det mycket, mycket snabbare. Så gör så och så laddar vi om den och sådär. Nu är bilderna med i cachen. Så, vi nöjer oss med det. Kommer snart tillbaka så kikar vi lite mer på min sida.